djupt in i Värmlands skogar i närheten av Hagfors, Sunnemo, i den norra delen av ett naturvårdsområde som heter Brattforsheden. Jag har länge velat besöka det här området. Jag har hört väldigt mycket gott om det. Jag kommer idag följa Svartåleden från Grässjön som ligger här bakom mig till Alsten. Och jag kommer då möta Svartån, för det är faktiskt en å som flyter norrut. Det har blivit oktober. Det är inte jättemånga grader i luften. Jag tror nu mitt på dagen så skulle det vara 5-6 grader någonting. Och det utlovas också minusgrader i natt. Så väskan är packad med lite mer än vad en sommartur kräver. Som vanligt så är jag otroligt peppad. Det här ska bli jättekul. Nu ska jag inte sitta här och babbla mer. Nu ska jag ta och traska igång den här turen. Namnet på platser berättar ju ofta om historiken. Och här blir man ju nyfiken. Vilken historia som finns här. Jag kan verkligen förstå hur man tillskriver en sån här plats övernaturliga eller magiska egenskaper. Falling from exhausted trees with no one else but you and me to see. We walked while you talked, and everything you ever said reflecting in my hollow head at once. Seeds sunk, we grew up like a tree trunk, but your branch and mine, they split and climbed apart. But we still share a single heart if you peel away the bark. Längs hela älven så ligger det fallna träd och grenar tvärs över vattnet och under vattenytan. Alla de här grenarna och stockarna och bröten och löven. Det är precis det som fiskarna och djuren i vattnet gillar. Och i Svartån så finns det både flodpärlmussla och öring. Arter som vi gärna värnar om eftersom de visar på
värdefulla vatten. Det ska inte vara så himla städat i naturen. För ett litet tag sedan så vek jag av från Svartån och följer ett biflöde nu som heter Hästabäcken. Vi kommer att komma ut på Tallheden och redan nu så anas den här ovanför branten. Det är helt tyst. Jag skrämde upp en skogsfågel tidigare. Då brakade det till. Men annars är det tyst. Det är häftigt. En liten snackspaus. Och sen ska jag traska vidare. Hittar du? Hallå? Äppelringar. Smakar sommar. Och luktar sommar. Hela det här området, hela Brattforsheden, har varit ett isälvsdelta för många, många tusen år sedan. Det är ganska häftigt att tänka sig att då, för 10 000 år sedan, då stod isen i norr och havet i söder. Och det här området där vatten och sand omformade sig och formade sig allt eftersom. Det är häftigt. Och hur annorlunda miljön ser ut idag. Med Tallheden här uppe och den här lummiga, svala skogen nere längs vattnen. Precis här så går vi på en ås. Och det har ju säkert varit en isälv som liksom har dundrat fram här. Precis där jag går nu. Nu är klockan alldeles strax 6. Man märker att temperaturen är på väg ner tillsammans med solen. Så jag tänker att det är dags att börja slå läger. Så jag har hittat mig en för natten alldeles egen sanddyn att slå upp tältet uppe på.
Ja, om man grejer lite här och drar lite där så till slut så blir det riktigt bra. En av de saker som jag har gjort för att motverka att frysa i natt, eftersom jag är en riktig fryslort, är att jag faktiskt har tagit med mig 2 stycken sovsäckar. De här sovsäckarna, de fryser jag fryser i dem när det är typ 4-5 grader ute. Och i natt skulle det som sagt bli minusgrader. Men då tänkte jag, har jag 2 stycken, då borde ju det räcka. Och ett riktigt varmt liggunderlag har jag också skaffat mig. Så mycket av mitt mission med utrustning har varit att jag ska inte frysa. Ja, nu är lägret helt på plats. Alla grejer är där de ska. Och nu har jag suttit och lyssnat på vargyl. Jag är ganska säker på att det är. Min gissning är att det är vargar som ylar och så är det hundar som sätter igång och skäller när de hör det. Det sätter igång tankarna i alla fall när man sitter ensam i ett tält ute i skogen så här. Jag vet inte om det hörs. Jag vet inte om den här micken fångar upp ljudet. Men de är i full gång. Det ylar och skäller. Ylar och skäller. Jag ska krypa ner i sovsäcken. Äta lite choklad. Och lyssna på ylande hunddjur. Godnatt. Ses imorgon. Kameran får jobba jättemycket för att hitta fokus. God morgon. Dagens absolut jobbigaste beslut är taget och genomfört. Att ta sig ur från sovsäckens värme för att man absolut måste gå på toaletten. Klockan är typ 7. Det har definitivt varit minusgrader i natt. Is i vattenflaskan. Skorna är alldeles knastriga och stela. Och i ett sånt här område precis ovanför mitt huvud så var det också is. Där min utandningsluft kondenserat och frusit. Jag har krypit ner i sovsäcken ett litet tag till. Och passa på att värma upp gasen till frukosten. En sån här natt så skulle man nästan behöva med sig hela packningen i sovsäcken. Men det går ju inte riktigt. Nåja. De där ylningarna som jag pratade om igår kväll, de fortsatte. Och jag hörde dem flera gånger. Och de flyttade dessutom på sig. Jag har sovit ensam i tält ute en natt med ylande vargar runt mig. Och det tog faktiskt ett tag för pulsen att lugna ner sig för att kunna somna. Men det gick till slut. Ja, en sak i taget tinar vi upp. Nu börjar skorna kunna röra på sig. Det
gäller ju att hålla igång det där elementet som ska värma upp allt annat här. För något annat element än mig själv, det har jag ju inte. Nu kokar det. Nu ylar de igen. Hör ni? Hör ni att de ylar? Undrar hur nära de är. Det är ett väldigt speciellt ljud. Då var det dags att lämna den här lägerplatsen. De enda spåren är den ihoptryckta mossan och ihoptryckta lavarna. Jag kan inte riktigt fluffa tillbaka dem till ursprungligt skick. Jag märker att de här ylande vargarna, de har skapat mycket tankar hos mig. Dels hur mycket jag faktiskt inte vet om varg. Hur långt bort hörs ett yl? Hur många kan de ha varit? Kan man höra det? Om man är duktig kanske man kan särskilja de olika individerna. Ja, många funderingar. I natt så var ju funderingarna mer i stil med: vad gör jag om de kommer närmare? Ja, det gjorde de ju inte. Men nu kommer solen upp och värmer. Det känns gött det. Nu går vi. Det är som diamantglitter i hela skogen här. Det är otroligt vackert. Det är som en skatt som är sprinklad över hela marken. Det är så vackert att gå. Hela ytan här bara sprakar. Vi har kommit fram till Svartån igen och ska gå över den. Hör ni dem? Nu är de igång och ylar igen. Nu har jag traskat på över Tallheden, åsarna och dynerna och ravinerna. Och kommit fram till Klasängens vindskydd.
som ligger precis vid Svartån. Det är ungefär 5 kilometer kvar till slutstationen. Och jag tänkte ta mig lite choklad och friskt isvatten. Jag har ju förstått att det är vargyl som jag har hört. Men samtidigt så har det funnits ett litet uns av, jag är ett sån här rookie-misstag nu. Är det så att de har en hundfarm med draghundar i närheten eller något? Men alldeles nyss så sprang jag på några lokalbor som bekräftar att det finns varg i området. Så det är 100% säkert att det var vargar som ylade. Jag kommer alltid komma ihåg det här. Den gången jag var ute och tältade själv och hörde vargyl hela natten. Det kommer ju finnas med mig som en jättehäftig naturupplevelse. På solsidan var de lite aktiva, myrorna i alla fall. Jag närmar mig Långtjärnen. Den här vattnet är faktiskt inte namngivet på kartan. Och fast klockan närmar sig 1 på dagen så ligger isen fortfarande kvar i kanten på vattnet. Framme vid Långtjärn. Här är tanken att jag ska möta upp min familj. Men jag har varit lite snabbare än beräknat. Så jag får vänta ett litet tag. Men det gör ju ingenting, en sån här vacker dag. Men alltså kameran
batterierna, de är väl ganska viktiga att ha nära sig. Ja, för annars så laddar de ur. Och sen den här extra laddaren med telefonen. Och telefonen. Så liksom inte min sovsäck var rätt full. Du kan ta av dig hade väskan då, frusit. Lisa. Och sen har du en Nej, sån här. jag frös ingenting. Förutom utanför. Ja. Jag kom bra Coco. Dags att säga hej då för den här gången. Hej då. Från hela Hej då. familjen. Hej då. Kommer jag... nu är vi här igen. Kunna prata inför kameran. Vi kör om den. Hej kameran, ska du också med?